alltså det som har varit allra speciellt är ju att vi är här varje dag 9-16, så det känns nästan mer som ett arbete där man har 38 kollegor än en klassisk skola. För dig som tror på ledarskap inom turism och besöksnäringen, som är nyfiken, engagerad, har ett driv och gillar att vara kring människor, då ska du söka den här utbildningen. Jag trivdes helt underbart. Så jag hade även LIA 2 och LIA 3 på hotell som marknadskoordinator. Och det var även det jag fick jobb som redan innan jag tog examen faktiskt. Så det har varit en helt underbar resa för mig och jag är jätteglad för att jag gick den här utbildningen. Alltså det som är så fantastiskt med den här utbildningen är ju den gemenskapen som vi bygger upp. Alla jobbar mycket med varandra, vi får reda på varandras styrkor. Är det någonting som jag inte är så bra på så vet jag att det finns någon annan. Två av mina LIA-perioder så var jag på Tourism i Skåne. 10 veckor i taget och nu jobbar jag här som projektkoordinator. Eftersom utbildningen hade en ganska gedigen lista på yrken man kunde välja och bli efteråt så var det inte så tydligt just vad man skulle bli när man började. Men med hjälp av LIA-perioderna som även Therese nämnde så fick man en tydligare bild, man fick testa, man fick använda lite av det man hade lärt sig i skolan. När man hade liksom riktiga case att jobba med, det var riktiga pengar, det var riktiga företag och riktiga, alltså när man jobbar med sina studiekamrater så var det som ens riktiga kollegor. Och det tyckte jag var väldigt lärorikt och kul att få jobba på riktigt liksom. Det som nu utvecklat mig allra mest under utbildningens gång är det här att vi har jobbat i grupp och det har varit så mycket olika typer av människor och olika bakgrund hos alla. Som har gjort att man har lärt sig väldigt mycket om både sig själv och hur man jobbar i grupp. Det har varit mer som en, lite mer som en arbetsplats än som en regelrätt skolmiljö. Jag hoppas ju att efter den här utbildningen att jag ska få jobb inom arrangemangsplanering. Och jag känner att den här utbildningen har gett mig en grund och kompetens inom projektledning och skapa upplevelser. Det bästa som jag fick med mig från utbildningen, det största, det är absolut det nätverket som jag fick. Många av de närmsta vännerna som jag har idag som jobbar inom jättemånga olika branscher, både i ledarpositioner och längre ner, de har jag fått ifrån utbildningen. Så jag tog ett av mitt livs bästa beslut när jag valde att gå utbildningen. Jag hade gått flera år och inte riktigt vetat vad jag skulle göra. Alltid jobbat men inte riktigt trivts. Och vid ett tillfälle så förlorade jag mitt jobb och bestämde mig för att nej, jag ska plugga och hamna det här på den här utbildningen. Och det viktigaste för mig där var att jag fick bevisa för mig själv att jag faktiskt är ganska bra på väldigt mycket av det jag gör. Fick ett samspel med de andra klassen, fick spegla mig i dem. Ja, det unika med utbildningen tyckte jag var gemenskapen som vi hade. Att vi efter föreläsningarna stannade kvar i en grupp och satte oss ner och hjälpte varandra och ville att alla skulle nå framgång. Och under min sista LIA-period så la jag den på ett företag som heter S-Group uppe i Göteborg. Och idag är jag faktiskt kvar där 4 år senare, fast här nere i Malmö på MJ's. Och där jag jobbar som konferenskoordinator.